känner Noel? Jo, Vincent väntar på dig nu. Kom. Jag ska hjälpa dig, Vincent. Så fixar vi till det där. Jag ska bara pausa. Kom. Nu kör vi. Jag kan springa. Jag hinner i kapp. Kör Vincent, omvandla till turbo. Nej, det slutar turbo. Jaha. Vänta! Men du, skrik inte. Vänta! Noel! Vi hinner i kapp. Han ser att vi svänger. Då får han vända tillbaks. Gena över gräset och kör över gräset så hinner du föra honom. Sväng vänster, Noel. Vadå nej? Kommer det cyklar, Noel? Kommer cykel bakom, Vincent? Noel, kommer cykel bakom. Håll dig på kanten. Kommer det cykel bakom, stå still. Vincent, vänta du också. Kom nu Noel. Skynda dig nu. Då går jag utan då. Hoppa hoppa. Du mäckar då, lagar dem så åker vi. Stoppa den i hålet eller någonting. Well, lite kinkig. Ja, då fixar. Visa hur duktig du är nu. Inte än. Nej, då står vi här då. Jag har inget bråttom. Kommer snart Noel. Vad säger du? Ta upp den andra.
härifrån. På den sidan. Nej, på den sidan. Tack. Ska vi se här. För du förmår inte jag. Bäst. Ingen protest.